Drygt 314 mil norr om soliga Campione d'Italia hittar vi killen som flyttade från Västgötaslätten till norrländska Gällivare för att istället satsa på ett liv som professionell längdskidåkare. Ett liv som innebär att han är på resande fot under större delen av året. För att koppla av från skidtävlingarna ägnar han mycket tid åt sitt pokerintresse. Min taktik i pokerspelandet är väl lite så här samma som i skidorna kanske. Jag är ganska avvaktande och kör på uthålligheten på något sätt och försöker liksom att nöta ut liksom och vänta på bra kort och gör inga överilade grejer sådär. Det är väl på gott och ont. Ibland då ska man väl vara lite mer aggressiv sådär. Jag är rädd att förlora ibland liksom och då blir jag lite defensiv. Ja! Med 6 SM-guld, 3 VM-medaljer och hela 2 OS-guld i bagaget har han blivit vår nya svenska skidkung. Ja, det var ju då efter OS så det var som en mottagning nere på stan. Det kändes som att hela stan var där liksom och de ville ta emot den och gratta en för gulden. Då. Och i samband med det så ja, då döpte de stadion till Hällnässtadion. Stadion betyder ganska mycket för mig också. Jag har vunnit 2 gånger i världscup och det är mycket liksom som har skett här på något sätt med min utveckling och allting. Så det är väldigt speciellt när man är här uppe och tränar liksom var dag man har sitt namn stå där. Två som verkligen kämpar om att stå högst på pallen är skidåkarna Marcus Hellner och Petter Northug. Sommaren 2010 möttes de två ärkerivalerna i poker-VM i Las Vegas. Vem är bäst i poker av er? Ja. Har ni spelat mot varandra? Ja, vi spelar mot varandra. Ja. Då vet ju Petter och Rick. Ja, här i skidvärlden så den största motståndaren på pokerbordet är ju Petter. Han spelar en hel del poker. Han vill man ju gärna knäcka på det också. Var det chatten för? Senast vi möttes så slog han faktiskt. Vi satt ner på en heads up när vi spelade poker-VM sist i Las Vegas. Och då lyckades jag ta han. Vi har mött två kompisar som är rivaler i skilöpa, men väldigt goda. Jag tycker att det finns absolut likheter mellan poker och skidåkning. Och det handlar väl om på något sätt att man lär sig hålla fokus när det är spända situationer. Och till exempel så när man är inför en stor pott i poker så det ligger mycket marker på bordet och man vet hur mycket man kan vinna och man vet hur mycket man kan förlora. Liksom. Då samma sak i skidor, till exempel i en sprintfinal när man står inför och vet att man kan vinna ett VM-guld om några minuter så gäller det liksom att kunna fokusera på uppgiften och inte börja se medaljerna. Liksom. Jag som pokerspelare, jag har väl en viss stil alltså. Det är att jag är ganska, vad man säger, tight. Jag är inte så jätteaggressiv i spelstilen tror jag. Jag gillar att liksom, ja, köra på uthållighet och liksom vänta ut och ja, spela på bra kort och se till så att jag har ett tryggt spel liksom. Det blir spännande med EPT. Det är svårt att sätta upp mål alltså, för det, jag vet inte riktigt hur vass jag är jämfört med andra. Och jag spelar inte så mycket i såna här stora live-turneringar, men jag ser fram emot det otroligt mycket. Alltså det ska bli jäkligt spännande att testa på det där. En idrottare som verkligen vet innebörden av hård träning är skidåkaren Marcus Hellner. För att hålla sig på elitnivå som skidåkare så måste han träna hårt varje dag. Som avkoppling från den fysiska träningen lägger han mycket tid på sitt stora pokerintresse. Från början är det väl mest än att det var liksom, jag tycker det är kul att spela kort och gilla spelet poker liksom. Det sätter en på prov rent mentalt väldigt ofta. Det är kanske lite en kontrast mot det man håller på med skidåkningen liksom, att ute i skogen behöver man inte tänka så mycket liksom nummer och siffror, utan det är bara en fot fram liksom. Men i pokerbordet kräver det att man är pigg i huvudet och hänger med i vad som händer. Jag har alltid gillat det, liksom, känslan av att åka längdskidor. Känslan av att på snö liksom glida fram i spåren i skogen. Sen har jag alltid gillat att tävla.
Det ville vara en stor drivkraft såklart. När jag började skidgymnasiet så började jag förstå att jag har en viss talang. Alltså innan dess hade det inte gått särskilt bra. Jag var inte alls i toppen i Sverige i min ålder. Och jag höll på med så att jag tyckte att det var kul. Liksom. Och från att det har varit en dröm till att det har blivit mer och mer en realistisk målsättning. Det har nog vuxit med tiden. Men det är mycket träning i den här idrotten. Så är det ju. Det krävs mycket av en. Det gäller att göra liksom jobbet. Skidkungen Marcus Hellner är van att ta risker i pressade situationer. Pokern kan väl ha den betydelsen att man kanske blir lite mer taktiskt tänkt och man törs kanske göra vissa drag. Man vågar kanske mer i psyket liksom. Man lär sig att ta förluster. Holmenkollen var väl lite en gambling, det var det absolut. Många lopp jag gör är lite sådär. Jag gamblar. Han sticker alltid han har, Marcus Hellner. Hellners chans är att köra tufft hela vägen härifrån. Jag har varit flera gånger då jag har gått åt andra hållet också. Alltså jag har gjort en chansning och sen är jag helt rökt liksom. Men då, ja, i alla fall gjort en chansning då. Då får man ju... Jag är inte särskilt bitter utan jag vet ju vad det innebär. Alltså, ger man sig in i leken så får man ju leken tåla lite grann. Med några veckor kvar till EPT-finalen i Monte Carlo så håller Marcus på med de sista förberedelserna. Och han håller som vanligt siktet högt. Jag har ju vunnit VM-guld så att vinna EPT, det vore ju något jäkligt häftigt det också. Det skulle ju betyda lite mer i kassan i alla fall att vinna den. Det visste jag ganska tidigt när jag gav mig in i skidor att det inte är någonting man tjänar storkovan på liksom. Så att... Men samtidigt ska jag inte säga att jag har knapert eller dåligt. Jag tycker jag kan leva på det jag gör liksom och trivs bra. Så att, Där i Monaco så kommer det kommer vara bra motstånd. Alltså. Det är ju, de som är där är ju duktiga på att spela. Så är det. Och man köper inte in sig när man inte kan sin grej. Då. Och de som har kommit dit på andra sätt de har ju klarat det. Eller kommit dit på grund av att de är duktiga spelare. Liksom. Så att det kommer nog vara hårt motstånd alltså. Jag tror inte det kommer vara så mycket så här lyckosökare som det i Las Vegas lika mycket, utan det är nog mer. Det är inte bara pokerproffsen som lockas till EPT-finalen i Monte Carlo. Skidåkarna Marcus Hellner och Petter Northug är på plats för att göra upp i en duell där förloraren måste skänka 10 000 kronor till den vinnande nationens skidförbund. De ska dels spela en tennismatch med självaste tennislegenden Boris Becker som coach. Men allra först ska de göra upp i en heads up. Man tänker väl inför att det liksom är mest på ploj och bara en kul grej. Liksom. Men när man väl sitter i bordet så då blir det lite mer allvar. Och då är det lite som att möta en skidspåren. Tävlingsnerverna finns ju där. Så. Jag ska hålla mig lugn i början. Och sen ska jag försöka vara lite aggressiv mot honom. De är båda envisa och vägrar förlora. Men efter en och en halv timmes lång kamp väljer Marcus att gå all in. Ja, det gick ju inget vidare där. Förbannat också, jag förlorade. Ja, det var jämnt i alla fall och jag lyckades ju, jag tappade ganska mycket där i hälften ungefär. Sen lyckades jag vända det igen och ledde mig ganska mycket och sen tappade jag igen och sen var det upp och ner lite grann. Han tjuvar åt sig i blindsen hela tiden och det har jag lite svårt för när det kommer till det liksom, att man sitter på så halvbra kort och sen bestämmer man ifall man ska spela eller inte liksom, och när man ska våga ta blindsen. Det blir tävlingssituation. Man tänker så här innan att det kommer inte vara så jäkla liksom, så mycket nerver och man kommer inte vara så allvarlig. Men när man sitter där och man vill fasen inte förlora. Alltså. Allt är viktigt för Marcus. Så det var det. Det var det. Det föddes väl bättre när du slår den i skisporet i en konkurrens. Men ja, vi syns var det artigt bägge två att konkurrera lite ja, genom poker. Marcus slog mig sist. Vi spelade heads up i Las Vegas. Så gott att få en revansch.
Efter heads-upen leder Petter duellen. Nu är det för Marcus att visa sig stark på tennisbanan. Kanske kan tennislegenden Boris Becker coacha honom till att vinna över sin största rival. Annars måste han skänka 10 000 kronor till Norges skidförbund. Jag ska försöka utjämna den. Man vill helst inte förlora den duellen och bidra till att Norge får en bättre utveckling. Meaning you can only hit the ball when you get to the ball. Meaning you have to do a lot of little steps, you know, to stay right and you know to go like this. Because if you can't get to the ball, you can't hit the ball, right? Ja, jag är hoppfull. Jag har liksom rätt kallningar på mig. Jag är svensk, har historien med mig. Så att inget kan gå fel, jag vet inte. Ja, jag ska väl inte säga för mycket här, men jag har ju slagit någon boll i mitt liv. Vad skedde med dig igår? Jag ringde dig. Okej. Ja. Hur gick det med dig? Nej, jag vet inte. Buddha bad. Han kom inte in. Vad? Choose problem. Ja, det sker ju. Ni satt här i barn här. Ni stängde ju tidigt. Ja. I join you guys. Gick det där duellgrejerna? Ja. Vem som vann? Igen? Det var heads up och tennis. Var det bara två? Bara två. Var det vann två ner? Två. Det var första svenskar som har tappat den norska tennis. Ja, det må det vara. Alla svenskar är så jävla goda i alla ballsporter. Utom jag. Utom jag. Kanske inte var den här världsstjärnan för att kunna lyckas. Utan på sin sida lite grann. Och, ja, det går ju faktiskt om man har en. Har lite bra timing och flyt så kan man komma ganska långt.